all your personal belongings you may have brought on board. Passenger travel on non-essential flights, please use the transit sign, proceed to the transit lounge and rest your transfer desk. If you are traveling to other Ukrainian cities, you should proceed to the arrival lounge. Åker ner till Gotland från energiministern och ska titta på oljeborrningen. Då säger hon likadant. Var är du någonstans? Där. Vi ska till dit. Okej. Och då kommer... Här borta måste det här vara där vi var. 2000 hade en elev som kom och duckade. Sen så bara lägger man ner det, va? Ja, ja, nu svänger ni mot höger. Vad är det? Va? Kör vi igen det här då? Jag tror vi ska köra nu då. Höger. Höger. Och dit. Det är mycket folk som är ute med på dem så här, va? Klockan är 20:00. Det var en liten kyrka. Det såg jag på långt. Det där var om torget där, marknad. Va? Det här är den nya järnvägsstationen i Kiev. Men vi ska åka tunnelbanan, den röda linjen. Nu ska vi åka tunnelbanan. Hotell Ukraina, restaurang. Här går vi in. Så här ska det se ut på ett ryskt, förlåt, ukrainskt hotell. Kiev. Nu ska vi ut och titta på stan. Eller ja, först ska vi förfriska oss, sen ska vi ut och titta på stan. Nu ska vi gå och titta på stan. Thanks.
vägbanan. Det går ju spårvagn där vi är nu också. Det är ingen laxhusa. Det var inte det. Det gick ju där uppe framför kyrkan. Det är ingen lax. Det gillar vi inte alls att det är ingen lax. Hör jag, vi ska åka nu. Ja, men lugn, vi tar nästa. Då nästa kanske om 2 timmar. Är det så? Nej. Man möts på varsin sida där så man krockar så man smäller ihop några andra. Hoppas att svänger höger nu så att du svänger vänster. Ja, jag tror höger. Jag tror vi stöter i varandra nu, så välter vi. Ja. Moderna vagnar har de. Var det 67 som det var högertrafik? Ja, ja. 3 juni. Det är 3 september, 05.00. Då hade man ju kört för fan väster dit så många år, ja. Thank you.
Och så här ser det ut i Kiev på natten när vi kommer hem. Kvart över 11 i klockan. Här är self-service. Och idag ska vi lämna Kiev och ta oss till Odessa, eller Odessa som det heter på ryska. Utanför hotellet demonstrerar man. Någonting är på gång. Det måste vi kolla upp. Nu ska vi åka tunnelbana. Vi är framme vid nya järnvägsstationen och vi ska ta flygbussen till flygplatsen helt enkelt. Nu har vi kommit till flygplatsen, men nu är det lite bråttom. En häftig buss som vi ska åka in till Stockholm. Nej, vi skulle åka på den flygplatsen. Som sagt, det var Stalin, Churchill och Roosevelt som delade upp världen här i Livida-palatset. Yalta på Krim. Livadia säger de att det heter. Och då stämmer väl det kanske. Och nu ska vi titta på det. Yalta konferensen, eller det är en rekonstruktion. De satt alltså så där. Du ser så här, vi här vi står vid Yalta konferensen. Det var här vi delade Europa. Till världen. Det var här vi delade världen. Vi är nu på väg till konferensen. Satt det var en stol då. Jag satt tydligen Stalin. Stalin. Ja. Mm. Josef Stalin. Josef Stalin. Och så Roosevelt och Churchill. Och så där satt de. När de delade världen. Här har vi grabbarna utanför huset. Taget som vi sa nyss ute i trädgården där utanför. Det måste ha varit bättre väder då, eller regnade det då också? Står det på kortet? Nej.
Här står det nyheten om Tsarens död. Eller nej, revolutionen kanske. 24 oktober 1913. Det var väl revolutionen förstås. Som Tsaren satt. Nu ska vi åka med sånt där flygplan. Nu kommer planet här och så kör de fram här så kliver man på. Vi ser hur gången här går nu, här. Vilket plan går till. Ja, nu ska vi åka till Kiev med det här planet. Nu befinner vi oss i Kiev och väntar på en transport till hotellet. Åker vi 38? Ja, 38 tar vi. Det kan stå ur rutan. Nu har grabbarna hittat leksaker för vuxna killar. De hade lika mycket skett här uppe, va? Alltså, 600 kronor kostar. Ja. Kött. Så det är bilen hon får redan. Så finnar man sitt vattnet ni ser där nere, det är alltså Dnieper.
Nu ska vi åka spårvagn. Ska vi se om vi hittar snabb spårvägslinjen. Det kanske går här. I sådana fall är det härifrån vi ska åka den. Ja, då är vi vid vänslingan på linje 2. Nej, 1K heter den. Vänslingan på linje 1K.
Och med det trevagnståget på linje 1K så ska vi ta trådbuss linje 2. Här går på. Det blev spårvagn istället. Vi hittar ingen trådbuss. Jag såg ju det modern ut. Då var vi tillbaka nere vid centralstationen igen. Linje 1K. Snart hemma.